Hej och välkomna till dagsavsnittet av Häll en kvinna i handen, en tysk flygplansingenjör från andra världskriget som granne. Idag pratar Bosse om kladdkaka och en dataexpert hälsar på. Nu kör vi grabbar. Då har vi kommit fram till vad som händer i mitt liv. Och vad händer då i mitt liv? Jo, jag har börjat skolan igen. Så nu kommer min själ tyvärr att bli uppslukad. Och jag kommer bli en själlös pojke. Nej, men nu när skolan är så kanske det bara blir avsnitt varannan vecka istället för varje vecka. Men kvalitet kommer såklart att vara på topp. All for you guys. Peace out. Dab on them haters. Everyday bro. Grabs. Dagens gäst är ingen mindre än data- och IT-experten Dan the Man. Jag heter faktiskt David Bollström. Men Dan the Man låter ju mycket coolare. Men jag heter David. Jag säger bara att ditt artistnamn borde vara Dan the Man. Chilla. Kan vi komma till varför jag är här? Just det, du är en dataexpert. Ja. Är det kul? Ja. Varför då? Jag får använda datorer. Kan du utveckla? Nej. Är det här första gången du är med i radio? Ja. Det märks. Jaha. Dan the Man. David! David då. Tack för att du ville komma. Tack, tack. Den här veckan är han tillbaks igen. Fika-experten Bosse Haglund. Jo, men visst är det så. Vilket bakverk ska vi prata om idag? Jo, vi hade tänkt att prata lite om kladdkakan. Som är ett väldigt krämigt bakverk. Kladdkaka. Det är fina grejer. Ja, verkligen. Visste du att kladdkakan blev upptäckt av ett barn som hade sin lekkaka för kort tid i ugnen? Han smakade på den och upptäckte att den smakade fantastiskt med den lilla kladdiga konsistensen. Så han bytte bara ut lena mot choklad och sen var ett av de mest populära bakverken skapat. Intressant. Den smakade verkligen gott med lera. Inte vet jag, men det verkar ju funka. Men han som kom på att man kunde ha grädde till är en helt annan person, men ändå en liknande historia. För det var så att det var en man som åt kladdkaka samtidigt som han rakade sig. Han råkade tappa lite raklödder på kladdkakan utan att han märkte det. Och sen när han åt det upptäckte han en fantastisk smaksensation. Han bytte ut raklödder mot grädde och vips som det var hade han skapat den perfekta kombon. Som ogräddad lerkaka blev kladdkakan och raklödder blev grädde som tillbehör. Låter oerhört osannolikt om du frågar mig. Är det jag eller du som är experten? Jag tror minst sanna att du försöker sätta dit mig. Nej, jag vill bara leverera fakta. Jaså, det säger du. Bosse, du är tillbaka nästa vecka. Ja, men visst. Skåningen, Benny Stropp, välkommen. Tack så mycket. Förra gången du var här så pratade vi ju lite om det stora scoutlägret som skulle hålla till i Skåne. Det stämmer. Nu är ju lägret slut så jag tänkte att vi kunde prata lite om hur man kände av i Skåne att lägret var där. Okej. Först och främst, kände du någon skillnad? Ja, men träff. Vilken chans där. Såg man skogsmullarna överallt med sina gröna skjortor. Känns lite på köp. Det betedde sig som det aldrig sett en matbutik en gång. Jag såg gärna han fyllde 3 fulla kundvagnar med läsk och snacks. Pratade du med någon? Ja, det var faktiskt väldigt trevligt. Och en bjöd faktiskt in mig på middag. På lägret, eller? Ja, så en dag tog jag bussen till lägret. Och när jag kom fram var det först en stor gata med massa olika flaggor uppgradade på båda sidorna. Det var massa konstiga flaggor. Det fanns gröna, blåa, röda. You name it. Och en var inte ens fyrkantig utan trekantig. Jaha. Ja, och sen efter gått förbi alla flaggorna så kom jag fram till där alla skatterna bodde i sina tält. De hade också byggt upp ett kök där de lagade målen. En del hade partytält medan andra hade knutit ihop egna med pinnar och snöre. Coolt. När jag hade gått lite längre kom fram till Norbert.
som var lägetcenter. Där man kunde köpa glass och korvar och sådana fina grejer. Det fanns också en stor torn där man kunde klättra upp och se ut över hela läget. Jag behövde hitta den här mannen som hade bjudit in mig. Så jag klättrade upp i tornet. Var det inte svårt att hitta en person när det var 11 000 som var där? Jo, men jag trodde inte det skulle vara så många. Jo, men jag trodde inte det skulle vara så många. Ni pratade ju förut om att det skulle vara 11 000 scouter från hela Sverige. Ja, men jag kan väl lika mer och galt, eller? Benny, du är tillbaka nästa vecka. Då har vi återigen kommit fram till punkten där jag läser och diskuterar om en insändare. Dagens insändare är ganska konstig. Som ni vet vid det här laget så börjar vi alltid med rubriken. Så denna vecka lyder bananchips till folket. Inte världens bästa rubrik, men nu fortsätter vi. Jag tycker att bananchips borde vara en del av läroplanen. Bananchips hjälper eleverna att fokusera och som en god vän till mig som sagt, gärna behöver socker. När jag gick i skolan hade jag med mig bananchips varje dag till skolan. Jag gick faktiskt ut skolan med godkända i nästan alla ämnen. Inte väldigt bästa svenska här. Lite mycket i skolan också. Det här står inte, men jag säger det. Okej. Problemet var att det blev väldigt dyrt att köpa alla de där 1000 kilo bananchipsen. Så min idé är att kommunen står för bananchips till alla skolor så att barnen kan lära sig utan att bli panka. Det funkade för mig och varför skulle det inte funka för er? Banana mamma. Först och främst banana mamma. Skulle inte direkt säga att det funkade för dig. Du gick inte ens ut med godkänt i alla ämnen. Och jag kan tycka att man måste ha åtminstone vara i alla ämnen. För att det räknas som att ha lyckats. Jag kan förstå att det är dyrt att köpa 1000 kilo bananchips. Och borde man inte få diabetes om man äter så mycket bananchips? Det innehåller ändå en del socker, så om du frågar mig skulle jag inte rekommendera den här idén. Tack för att ni har lyssnat på dagens avsnitt. Sorry, jag äter inget. Men tack, så syns vi nästa gång. Tack.